Äntligen, vill jag säga. Äntligen så får vi mötas igen i kyrkan. Fler än 8 personer, exklusive personal. Det där äntligen tror jag vi får höra ett antal gånger. Det är inte bara förbehållet akademin när de ska tillkännage vem som har fått litteraturpriset. Utan vi i kyrkan får vi också säga äntligen. Så roligt att få se er alla igen. Det är gott det att vi äntligen får samlas på det här viset. Och ikväll så har vi en musikgudstjänst. Och då får vi också, har vi äran att få säga välkommen till er. Det är väl också ett äntligen egentligen. För att det var länge sedan ni var här, det var. Under ganska många år, då var ni små, ni flickor som heter Miriam, Sara och Hanna. Och så är det föräldrarna som man ju inte kan tro på något vis, men så är det. Och det är Louise och Lars Hellgren. Ni också till er ett särskilt varmt välkommen. Och vi ser fram emot att få lyssna till er också. Titta på er, vackra som ni är. Men jag vet också att ni har en del respekt för er. Så, nu är det bara att låta kyrkklockorna ringa in till vår musikgudstjänst och så sätter jag ordentligt och skönt till rätta. För nu ska vi ha musikgudstjänst. Tackar så jättemycket för att få komma hit till Ljusens kyrka igen. Vi har ju varit här förut någon gång, vet jag. Och då bodde vi i Skattkärr. Vi har ju bott i Skattkärr ända tills, eller jag och Louise, jag och min fru med. Vi har ju bott i Skattkärr under hela tiden när barnen växte upp. Sen så när de har de studerat och så vidare. Nu bor jag och Louise i Örebro och det gör våra döttrar också. Vi har en son, han bor i Sollentuna, han kunde tyvärr inte vara med ikväll. Jag kan berätta lite grann vad vi gör. Jag jobbar som musiklärare i Lindesberg och Örebro med brassinstrument. Louise jobbar i Lindesberg som pianolärare. Och så har vi barnen här, den yngsta, bor också i Örebro, jobbar som läkare. Så har vi Sara, bor också i Örebro, jobbar som tandläkare. Och Lilian bor i Örebro, jobbar som psykolog. Och hon har en familj, hennes man Olav, som två barn, Leo och David. Och de kommer vara med i sommar lite grann på en turné också. Det är Miriam som har sytt klänningarna på våra konsertkläder också, ifall ni undrar. Ja, det kommer att bli ett lite så här musikaliskt fyrverkeri. Det kommer att vara lite allt möjligt när vi spelar här, och det kommer vara en musikalisk resa, och då tänkte jag att det kan ju passa bra med att spela ett stycke som handlar om resa, järnbanegaloppen. Ni kanske har sett tv-programmet På spåret. Där spelas den med dig. Yeah.
ska fortsätta med ett musikstycke av Johann Sebastian Bach. Badinär heter stycket och det ska vi spela på tuba och tvärflöjt. Jag ska läsa ur Psaltaren 121. Jag ser upp mot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta, han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig, han vakar ständigt. Herren bevarar dig, i hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Thank you.
Anna ska läsa ytterligare en saltarsalm som handlar om trygghet, och det är herdesalmen. Hon ska göra det i en värmländsk översättning. Herren har hand om mig. Jag ska inte sakna nöde. Han lätte mig vila i gröngräset och ger mig att dricka när jag är törstig. Han muntrar upp mig och visar hur det som ska göra, så jag blir rätt efter hans mening. Och om jag kommer i vattenräktet, så behöver jag inte vara rädd ändå, för du är med där ög. Där hör jag när du knackar med käppen, och då ljusnar det. Du ger mig så mycket gott, så en del blir avundsjuka. Du öser välsignelser över mig, och glaset rinner över. Godhet och oförtjänt nåd kommer att följa mig hela livet, och jag ska få vara hos Herren i evighet. Ska fortsätta med en irländsk stycke som heter Toss the Feathers, och det betyder kasta fjädrarna. Dessutom så är det dolt en fågel och ett djur i ett par olika instrument här.
Matteusevangeliet 6:26. Gör er inga bekymmer. Se på himmelens fåglar. De sår inte, skördar inte och samlar inte i lador. Men er himmelske fader föder dem.
Just det, jag glömde ju bort här att meddela de rätta svaren. Jag hade ju ställt en fråga till er, som Sara påminner mig om. Ja, det var ju ganska mycket olika djur. Den första med eltandborstarna där, det var ju humlan, humlans flykt som spelades. Sen var det rosa panten, spelades på en rosa plasttrombon och det blåstes upp en rosa panter. Och det finns möjlighet att få sådana här figurballonger efteråt, alldeles gratis, för att säga till någon av tjejerna här. Och sen efter rosa panten så var det Silly Dill som spelades på surströmmingsukulele. Surulele heter instrumentet. Sen var det fem myror är fler än fyra elefanter som spelades på krycka. Så var både elefant och myra där. Sen var det Morning has broken, eller Tänk att få vakna tidigt en morgon. Och där är det ju en koltrast som nämns i texten. Sen spelade jag på en säckpipehandske och det var en handske på en fagott också här. Och vi spelade Vår tupp är död. Sen spelades det på näsflöjt, ett stycke som heter Koko. Och det handlar ju om en djök. Och så avslutas det med signaturmelodin till Pingu, en pingvin. Sen hade vi de här extra svåra frågorna, där det var dolda djur och fåglar i. Det första rätta svaret är varg eller ulv. Det var röda ulvens tjurströmmingsburkar vi spelade på ukulelen. Och det andra rätta svaret är gås. Och gås är ju såg baklänges. Ja, nu ska vi gå vidare här med en sång. Håll mitt hjärta. Stanna här.
fortsätta med ett musikstycke ut Skärsgård. Med två stycken melodier som har anknytning till vatten. Och det är Karnevalen i Venedig. Venedig är ju känd som staden på vatten. Och Andersjönen Blauen Donau. Och Donau är ju en flod och namnet Donau betyder just flod eller vatten. Jag ska läsa en text härifrån där Jesus samtalade med den samariska kvinnan om vatten. Jesus svarade, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen, men den som dricker av det vatten jag ger blir aldrig mer törstig. Det vatten jag ger blir en källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Thank you.
Det här är ju sommarens första konsert, men vi kommer ju ha några fler konserter också i sommar. Så är ni nyfikna på vart vi kommer vara, så finns vår turné bland annat med en tidning som heter Hemmets vän. Och den tidningen har vi med, som man jättegärna får ta med sig hem efter programmet. Så jag kommer stå där nere vid ett bord. Då finns den tidningen som ni jättegärna får med er alldeles gratis. Om någon vill ha en ballong till sig själv eller till ett barnbarn eller barn där hemma, så kan vi vika en liten figur där också. Och så har vi även några skivor som vi har spelat in under alla år som vi har varit ute. Så är man sugen på att få med sig lite musik hem också, så kan man få köpa en sån. Ska sjunga en sång som heter Jag håller hans hand. Och det är Pelle Karlsson som har skrivit texten till den välkända My Way. Det handlar om att jag kan hålla Jesu trygga hand. Jesus, let me.
Miriam och Louise ska sjunga Pie Jesu. Och jag ska läsa en översättning av innehållet. Gode, helige, käre Jesus, som bär världens synder, giv den vila. O Guds lam som bär världens synder, giv den frid och ro. I kyrkoåret befinner vi oss ju i trefaldighetstiden och färgen är grön. Men som ni ser idag så är altaret klädd i vit. För mitt i trefaldighetstiden så firar vi den helige Johannes döparens dag. Och då, det är en speciell söndag och då blir färgen vit.
Och jag har valt att tillsammans med er läsa Psaltarpsalmen för den här söndagen ifrån Psaltaren 96. Där står det: sjung till Herrens ära, sjung en ny sång. Sjung till Herrens ära hela världen. Sjung till Herrens ära, prisa hans namn. Ropa ut hans seger dag efter dag. Förkunna hans ära bland folken, bland alla människor hans under. Ty stor är Herren, högt är han prisad, värd att frukta mer än alla gudar. Folkens alla gudar är avgudar, men Herren har gjort himlen. Han omges av prakt och glans, av makt och härlighet i sitt tempel. Ära Herren alla folkslag, ära Herrens majestät, ära Herrens höga namn. Kom till hans förgårdar, kom med offer, fall ner inför Herren i helig skrud. Darra inför honom hela jorden. Förkunna bland folken, Herren är konung, världen står fast, den kan inte rubbas. Han dömer folken med oväld. Må himlen fröjdas och jorden jubla, havet brusa och allt det rymmer, marken och allt den bär må glädja sig. Då ska alla träd i skogen jubla inför Herren. Se, han kommer. Se, han kommer för att råda över jorden, råda rättvisa över världen och råda trofast över folken. Som jag sa så är ju Johannes döparens dag en speciell dag. Och ännu en mycket, mycket viktig dag med ett mycket viktigt budskap. Om vi hade läst evangelietexten så hade vi fått berättat om hur Zacharias får veta att han och Elisabet, hans hustru, ska få en son. Och han ska få namnet Johannes. Och Johannes, han var ju utvald. Han var utvald för uppdraget att bana väg för Jesus som ju föddes ett halvår senare. Och Johannes, han var medveten om sitt uppdrag. Och när han sen blev vuxen så läser vi att han drog sig undan. Han gick ut i öknen för att förbereda mänskligheten på att Jesus skulle komma. Då kan man fråga sig varför just öknen. Varför skulle han ut i öknen? Vi vet ju alla att i öknen där är det torrt, där är det ödsligt och fruktansvärt hett. Men just i öknen började Johannes förstå vattnets djupaste innebörd. För när det är som allra torrast, och då börjar det grönska, när regnet faller och vattnar den torra jorden. Där det inte fanns tillstymmelse till växtlighet, där börjar grödan spira och den värsta hettan ge vika för en svalkande bris. Och jag tänker att efter denna upplevelse så förstod Johannes vad som var det viktigaste för varje människa. Jesus, Guds son, som blev människa själv och som är det livgivande vattnet som ger varje människa möjlighet att kunna lämna just sin egen öken för att få börja växa och bli den som hon är tänkt att vara. Och jag tänker att vi på något sätt kan känna igen oss i det Johannes döparen har fått erfara. För Guds barmhärtighet och nåd stanna inte upp vid öknens rand
utan den ger oss, var vi än befinner oss i livet, det livsgivande vattnet. Och därför så kan vi också stämma in i psalmistens ord. Må himlen fröjdas och jorden jubla, havet brusa och allt det rymmer, marken och allt den bär må glädja sig. Då ska alla träd i skogen jubla inför Gud. Se, han kommer. Se, han kommer för att råda över jorden. Råda rättvist över världen. Råda trofast över folken. Så, sjung till Herrens ära. Spela till Herrens ära. Sjung en ny sång. Och sjung till Herrens ära. Och prisa hans namn. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta oss emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu ska vi få sjunga allihop tillsammans. Ni har fått ett litet blad. För det finns inte i den vanliga psalmboken. Och vad skulle inte passa bättre än att sjunga till Guds ära? Thank you.
Vi ska avsluta nu här med ett musikstycke och det är ur första satsen ur Sibelius violinkonsert som Miriam och Louise ska spela. Thank you.
Det var på att ni sätter er hjälp, för så lätt slipper de inte undan, eller hur? Ett stort tack vill jag rikta till er. En sån fantastisk bredd nu av musik och allt det här. Och på något sätt så kände jag att genom hela er konsert så var det alltså sjung och spela till Guds ära. Stort, stort tack. Så underbart att ni kom hit till oss, till Bjursen kyrka och Storfors församling. Och jag hoppas att ni snart kommer igen. Så att det var första gången men inte sista gången. Istället för 5 blomsterbuketter som vissnar på vägen hem, så gör vi så i vår församling att vi lämnar en gåva till ett behjärtansvärt ändamål. Och den här gången så har vi gett en gåva som ger hopp. Framtidskompass heter den. Stödundervisning för 20 barn i grundskolan i utsatta områden. Varje skolår gör vägen bort från fattigdom rakare. Och varje skolår ger möjlighet till en egen inkomst, förmågan att förstå, tolka och ta sin plats i världen större. Tack! Ett stort tack ifrån oss alla. Och Guds rika välsignelse vi också önskar er framöver. Och att ni gläder så otroligt mycket människor. Eller hur? Och som sagt, nu sitter vi, så det innebär ju att vi får lyssna till någonting mer, eller hur? Ja, vi har faktiskt ett litet extra nummer. Och det är en sång som vi har haft med oss ända sedan våra barn var små. Som vi tycker är fint att avsluta kvällen med också, som handlar om trygghet. Jag lyfter ögat mot himmelen och knäpper upp mina händer. Jag kan tänka.